Hej allihopa och varmt välkomna till 2020 års första majfirande. Jag heter Andrine Winter och är stolt ordförande för Socialdemokraterna här i Värmdö. Jag befinner mig här vid kyrkstallet i Gustavsbergs centrum, som är den plats vi vanligtvis träffas på för att lyssna till inspirerande tal, vässa våra argument, men också för att umgås och stärka varandra i kampen för jämlikhet, rättvisa och solidaritet. Men i år är det annorlunda. Vi ses digitalt istället för fysiskt. Coronaviruset har slagit till obarmhärtigt mot vårt samhälle. När vi knackade dörr i valrörelsen 2018 så var vårt budskap ett starkare samhälle, ett tryggare Sverige. Och det är precis det vi upplever just nu. Ett starkt samhälle som klarar den här krisen tillsammans. Den socialdemokratiskt ledda regeringen har snabbt och effektivt, genom att lyssna på våra expertmyndigheter, åstadkommit saker som vi inte trodde var möjliga. Rädda liv och hälsa är fokus. Det handlar om att minska smittspridningen, men också de negativa ekonomiska konsekvenserna för vårt samhälle. Låt mig ge några exempel. Man har minskat antalet personer som får samlas samtidigt till 50, vilket är oerhört viktigt för att minimera smittspridningen. Det har skapats möjlighet för korttidspermittering och arbetsgivaravgifter har minskats kraftigt, vilket skapar bra förutsättningar för företag att övervintra och människor slipper att bli av med jobbet. 22 miljarder kronor mer till kommuner och regioner. Och dessutom ett löfte om att staten tar alla extra kostnader som uppstår i och med covid-19. Det är en större investering i välfärden än någonsin. Och vi har gjort det möjligt för fler att gå med i A-kassan, som är ett viktigt skydd för den som mister jobbet. Det är ett axplock, men mycket mer har gjorts. Det är viktigt att vi som kan jobba hemma gör det, för att inte utsätta de som behöver gå till jobbet för onödiga risker. Visste ni till exempel att över 90% av de som jobbar i LO-yrken inte kan jobba hemma? Det är ju självklart när man tänker på det. Alla de undersköterskor, bussförare, barnskötare som gör mer heroiska insatser än vanligt, trots de risker de utsätts för. Det är helt fantastiskt att det starka samhället levererar i praktiken. Och jag ser fram emot att prata om det med Värmdöborna och ta den debatten med våra politiska motståndare när krisen är över. Men till dess så följer vi de goda råden. Håll huvudet kallt, händerna rena och hjärtat varmt. Glad första maj, partivänner! Alla tillsammans med människans rätt. Vad vi gör är vad vi ska och bör, och ingen kan stå utanför. Alla tillsammans, det finns inget annat sätt. Framtiden kan verka hopplös, men det är människan som skapar den. Framtiden kan verka hopplös, men det är människan som skapar den. Socialdemokraterna i Värmdö fyller 100 år i år. Partiet bildades 1920 på initiativ av Svenska Grov- och Fabriksarbetareförbundets avdelning 205. Det blev en signal om att nya tider var på väg. Socialdemokratins utveckling i Värmdö har på många sätt hängt samman med porslinsfabriken i Gustavsberg. Den öppnades år 1825 och blev viktig för människorna här. Främst som försörjning och möjligheter till bostad. Men priset blev underkastelse.
patron William Odelberg höll brukssamhället i ett järngrepp. Det mesta i samhället styrdes från fabriken. I politiken fanns bara en samlingslista. Dagligvarorna skulle du köpa i fabriksboden, ofta på kredit, som sen drogs av på den magra lönen. Villkoren i fabriken var både hårda och orättvisa. Arbetarna dog tidigt, utslitna och drabbade av den usla arbetsmiljön. Man protesterade och ibland blev det uppror, men all opposition kvävdes alltid av överheten. I början av 1900-talet skedde dock en brytning. För Gustavsberg blev det Hingst Anders som genom sin särställning i fabrikens jordbruk vågade utmana brukspatronen och propagera för fackföreningar. Vid den tiden spreds socialdemokratins budskap över hela Europa och Norden. Arbetarna skulle genom sin rösträtt ta över. Då väcktes även kooperationens idéer om samarbete och gemensamma lösningar. Facket tog initiativ till en politisk organisation, en arbetarekommun, där arbetarna både kunde få utbilda sig och ta viktiga beslut som var angelägna för dem. Gustavsbergs socialdemokratiska arbetarekommun bildades den 25 maj 1920 som en väg att bryta brukspatronens envälde, men också för att välja politisk färdväg. Arbetarnas makt över sina egna liv skulle nås på den demokratiska vägen i kraft av sitt flertal samt genom att välja den reformistiska vägen och utan revolutionär våld. Det blev ett framgångsrikt program. Brytningen med fabriken kom också. Den 1 januari 1928 flyttade ledningen för kommunen ut från fabrikskontoret och en kommunkamrer anställdes. Några år senare orkade inte fabriken investera i modern tillverkning och för en ny marknad. Fabriken övertogs 1937 av Kooperativa förbundet som var en stor kund. En helt ny epok inleddes för Gustavsberg och Värmdö. Fabriken blomstrade och steg för steg byggdes ett modernt samhälle med tydliga kooperativa inslag. Socialdemokraterna mobiliserade befolkningen till en stark beslutskraft. Många engagerades i kommundelarnas S-föreningar, ungdomsklubben, SSU, kvinnoklubben och Konsumföreningen som länge stod stark och stadigt på egna ben med sitt Domusvaruhus mitt i byn 1964. Under denna tid välkomnades även arbetskraft från hela landet, men också från Finland, Italien och forna Jugoslavien. I början av 1970-talet bildades storkommunen Värmdö och partiet bytte efter 50 år namn till Värmdö socialdemokratiska arbetarekommun. Men nya liberala vindar blåste och efter valet 1985 bröts S-styret i Värmdö. En ny majoritet av moderater och övriga borgerliga partier tog över. För dem gällde att bryta kooperationens dominans och öppna upp för privata butikskedjor. Budskapet var satsa på dig själv, sänkta skatter, ökad frihet, generösare bygglov. Planerna på nya vägar och broar förverkligades, men det fick en enorm inflyttning till följd och efter några år kom köerna tillbaka. Trängsel och bostadsbrist blev besvärande. Den gamla bruksmiljön och naturen fick ge vika för dyra bostadsrätter. Vår gemensamma syn på välfärdsfunktioner som god äldreomsorg och skola skars ner på 2000-talet. Nu gällde ett nyliberalt köp- och säljsystem. Det tydliga folkrörelsesamhället stod inte längre högt i kurs. Det är därför dags att på nytt få till ett maktskifte i Värmdö. Socialdemokraterna har tidigare visat vägen. Vi bröt generationers ok av feodalvälde. Vi skapade tillsammans ett gott samhälle präglat av jämlik välfärd. Vi socialdemokrater både vill och kan. För med 100 års politisk erfarenhet och kompetens har vi både kraft och styrka
att utmana den orättfärdiga och inkompetenta politiken i regionen och kommunen. Valet 2022 ska bli vändpunkten. Leve hundraåringen, leve socialdemokrati. Annorlunda första maj. Det här året finns inga slagkraftiga plakat, färgstarka slagord eller demonstrationståg med röda fanor i vårsolen. Istället möts vi här, men vi är här tillsammans. Mitt namn är Carl Kangas. Jag kandiderar till kommunstyrelsens ordförande här i Värmdö. Just nu befinner sig vårt land i kris. De senaste månaderna har vi förändrat våra sociala liv och anpassat oss till myndigheternas nya regler och rekommendationer. Mina barn, de får för tillfället inte träffa vare sig sin farmor eller mormor eftersom de båda tillhör riskgrupper. Och många lever idag, likt min mamma, isolerade från omvärlden. De är äldre, människor i riskgrupper och smittade. Och det förpestar förstås vår tillvaro när vi inte kan träffa människor vi älskar. Många känner ångest och oro. Samtidigt så ser jag mod och ansvarstagande här i vårt grannskap Värmdö. Men också solidaritet och ungdomligt engagemang. Värmdöbor som tar ansvar för sin egen hälsa och se till att minska smittspridningen genom att stanna hemma vid minsta lilla symptom. Eller engagerade ungdomar som handlar matkassar åt våra äldre. För mig är det solidaritet i praktiken. Det är goda grannar som ställer upp för varandra. Några av oss värmebor har förlorat en anhörig på grund av coronaviruset. En förälder eller ett syskon. Kanske en partner som du har älskat ett helt liv. Till er vill jag säga, ni finns i mina tankar och jag beklagar er sorg. Det är en svår tid och en allvarsam tid här i Värmdö. Men det blir alltid bättre. För det är precis som den chilenska poeten Pablo Neruda en gång skrev. Du kan kapa alla blommor, men du kan inte stoppa våren från att komma. Men för att det ska bli bättre så måste vi alla dra vårt strå till stacken. Vi måste visa ledarskap och ansvarstagande. Visa omtanke om varandra. Och politiken måste lyssna till och utgå ifrån värmdebornas verklighet. Därför har jag under den här krisen pratat med flera av våra vardagshjältar i kommunen om just deras verklighet. Om vad som kan göras här och nu, men också om hur vi långsiktigt kan bli bättre som kommun. När Värmdö är som bäst, då är vi det goda grannskapet.
Och det är det goda grannskapet som bygger ett starkare samhälle. Och det kommer att behövas mer framöver. Därför vill jag prata om det goda grannskapet idag. Jag vill börja med att lyfta fram våra hårt kämpande entreprenörer och småföretagare. Så många av dem just nu kämpar för sitt bolags och sitt livsverks överlevnad. Du och jag, vi kan göra skillnad genom att handla lokalt och hämta mat från en av våra många fantastiska restauranger. Men kommunen kan förstås göra mer än så. Därför föreslog vi tidigt att kommunen skulle agera generöst och reducera sina hyror och ta på sig ledartröjan för att förmå andra fastighetsägare att agera lika generöst. Jag tycker att vi alla har ett intresse av att ha kvar de här företagen när krisen väl är över. Och jag tycker att kommunen har ett intresse av att undvika långsiktigt tomställda lokaler. I förra veckan så kom det oroande statistik som visar att arbetslösheten nu ökar tredje snabbast i landet här i Värmdö. Arbetslösheten har ökat med över 13% från februari till mars. Och det tycker jag tydliggör att vi behöver göra mer. Och det är just därför jag och Socialdemokraterna kommer att fortsätta att lansera konkreta förslag som syftar till att rädda kvar fler av värmdöbornas jobb. Det vinner vi alla på. Det är så vi tar hand om varandra i vårt grannskap. En annan del av kommunen som nu också är hårt ansträngd, det är våran äldreomsorg. Och det var den ju redan innan krisen slog till. Jag vill uttrycka min genuina uppskattning till alla er som dag som natt riskerar er egen hälsa för att ta hand om våra äldre. Ni förtjänar inte applåder. Ni förtjänar högre lön, fler kollegor och självklart ska ni ha rätt och tillgång till skyddsutrustning när ni gör viktiga insatser för oss andra. Jag stöder Kommunal fullt ut. Malin Nilsson får symbolisera alla er. Malin jobbar på Gustavsgården som undersköterska och hon sa det så klokt när vi talades vid. Tänk att det ska behövas en pandemi för att sätta fokus på arbetsvillkoren för välfärdens anställda. Vi står mitt i en kris där många värmdöbor riskerar att drabbas hårt. Men i Värmdö så tar vi hand om våra egna. Det goda grannskapet, det präglas både av plikt och rätt, men också av samhörighet, samarbete, strävsamhet och sammanhållning. I det goda grannskapet tar vi hand om våra barn och våra äldre. Vi hjälper till och stöttar våra grannar i svåra stunder. Men ger också en spark i baken på dem som behöver det. Vi stöttar dem som går före och de som vill starta ett nytt företag. Vi prioriterar vår gemensamma vård, skola och omsorg framför kortsiktiga och själviska skattesänkningar. I det goda grannskapet gör alla sin plikt och ingen går sysslolös. Vi ska bygga ett godare och starkare grannskap. Vänner, för mig så är värmdöborna en mosaik av olika bakgrunder. Där alla har en sak gemensamt. De gräver där de står. Det är de strävsamma. De som varje morgon gör sin kaffetermos redo för att tidigt ta sig till jobbet. På väg till anonyma verkstadslokaler, en butik som snart ska öppna eller ett nytt skift inom intensivvården. Det är de här vardagshjältarna som är skälet till att vi firar första maj idag. Arbetarnas högtidsdag. Precis som undersköterskan på Gustavsgården och småföretagaren i hamnen är vi värmdöbor vanligt folk som tar ansvar för oss själva, för våra familjer, för våra grannar och för vårt grannskap. Vissa av oss
har precis flyttat hit. Andra har bott här ett helt liv. Men vi vill alla att kommunen ska bli bättre. Politiken, den finns till för er. Och inte tvärtom. Jag lovar att jag alltid kommer att lyssna när ni berättar om er verklighet. Jag står för ett lyhört ledarskap, präglat av dialog, där vi lyssnar till varandra. Och sen löser Värmdös problem tillsammans. Avslutningsvis. Vi står mitt i en kris, men vi kommer att resa oss. Och ett godare och starkare grannskap är möjligt. Men då måste vi prioritera annorlunda som kommun framöver. Och förstå att vi alla når längre om vi tar hand om varandra och bygger ett gott grannskap gemensamt. Där småföretagaren får stöd i en kris och hjälp att växa. Där undersköterskorna som ger våra äldre omsorg och lärarna som ger våra barn kunskap värderas varje dag och får rätt förutsättningar. Där fler av grannskapets barn kan göra klassresor. Vänner, tillsammans kan vi bättre. Tillsammans kan vi bygga det goda grannskapet här i Värmdö. Tack för att just du lyssnade. Kamrater, mötesdeltagare i Värmdö och överallt annars som lyssnar. Tack för att jag får delta i ditt första majfirande. Det första riktigt digitala. Jättespännande tycker jag. Jag heter Olle Torell, jag är riksdagsledamot för Socialdemokraterna i Västmanland. Och jag tänkte tala med er idag om läxor att lära, lärdomar av coronakrisen. För det är ju så att vi lever i en svår tid. Coronapandemin har lagt sig som ett mörkt moln över hela världen. Och vi drar nya lärdomar varje dag om oss själva, om vad som är viktigt på riktigt i livet, i samhället och i politiken. För det är ju så att i kriser så visar människor, organisationer, länder och partier sina rätta jag. Och det är verkligen en hemskt svår tid vi lever i. Folk blir sjuka och dör. Isoleringen drabbar framförallt äldre. Vården går på knäna och oron sprider sig. Men vi ser också att samtidigt så sprider sig annat. Solidariteten växer. Medmänsklighet och omtanke visar sig också vara smittsamt. Och det är några av de lärdomar jag tänkte tala om idag. Jag ska nämna 6 stycken. Den första är att vi har bara varandra. Solidaritet är det enda som kan rädda oss ur också den här krisen. Det handlar om det personliga, att hjälpa nära och kära och främlingar, äldre att handla, att organisera sig fackligt och att stödja lokala företag. Men det handlar också om att komma överens om, som samhälle, att betala skatt. Att bygga en välfärd som är stark när vi verkligen behöver den. Den andra lärdomen är att vi behöver ett starkt samhälle. Vi måste bygga en trygg, stark välfärd för alla. Vi måste ha beredskap för kriser. I såväl vården som livsmedelsförsörjningen. Vi behöver beredskapslager av material. Nu är det inte många som ropar efter avregleringar och privatiseringar, skattesänkningar och valfrihet till varje pris. Vi ser att det vi behöver är att inte bara vara kunder på en marknad utan medborgare i ett samhälle. Ett samhälle som ska vara starkt och tryggt
för alla. Den tredje lärdomen är att vi ser nu vilka det är som håller uppe vårt land, som får det att fungera i vardagen. Det är inte börsmäklare och PR-konsulter, slipsnissar och andra, utan det är vanliga knegare. Människor som går till jobbet varje morgon, som inte kan jobba hemifrån. Det är de som står i våra butiker, som är lagerarbetare, som kör varor på vägarna. Det är läkare på sjukhusen, det är vaktmästarna och undersköterskorna, städpersonalen, det är förskollärarna och sopåkarna, det är bussförarna och alla andra hundratusentals kuggar som får det här landet att fungera. Deras villkor måste vara bättre och de förtjänar mer än bara vår uppskattning. De behöver ha schyssta villkor, bra löner och en trygg arbetsmiljö, vare sig det är kris eller inte. Den fjärde lärdomen är facklig organisering är viktigt. Att vara med i facket och A-kassan är nödvändigt för alla. Att gemensamt slåss för en bättre arbetsmiljö handlar om liv och död. Den femte lärdomen är att Socialdemokraterna är bra att ha när det krisar också. Jag är stolt över Stefan Löfven, vår partiledare och statsminister, som är stark, trygg, klok och stabil när det blåser. Jag är stolt över att vi har en regering som både gör allt för att minska smittspridningen men också för att rädda svenska jobb och företag, som ser till att vanligt folk inte lämnas i sticket när varslen haglar som spön i backen. Jag är stolt över att vi har en socialdemokratisk regering som bygger det här samhället starkt i kristid. Och den sista lärdomen är att domedagsprofeterna och olyckskorparna har ingenting att komma med när krisen väl är här. När det kommer till kritan, när det är skarpt läge, då ser vi att vårt samhälle är starkt. Vår samhällsmodell är hållbar. Att solidariteten är den enda vägen framåt. Vi ser att skrämselpropaganda, populism, rasism och nationalism har inga lösningar. Den enda vägen framåt är solidariteten. Vi behöver alla varandra. Coronaviruset bryr sig inte om nationsgränser och etnicitet. Alla människor är lika värda och är lika sårbara. Vi kan bara lösa den här krisen och alla andra kriser på ett enda sätt, tillsammans. Jag vill avsluta med en dikt av Tage Danielsson. En droppe droppad i livets älv har ingen kraft att flyta själv. Det ställs ett krav på varenda droppe. Hjälp till att hålla de andra uppe. Tack för ordet. Ha det så bra. Ta hand om varandra. Partivänner och kära systrar, nu firar vi återigen 1 maj och vi gör det på ett litet särskilt sätt i år. Det är en prövningarnas tid för vårt land. Det testar vår beredskap, det testar vår ekonomi, det testar vår välfärd. Det testar dig och mig i vardagslivet på ett sätt som vi för några månader sedan aldrig kunde ha anat. Men jag vill också fokusera på kvinnorna, för att det är kvinnorna som just nu står i främsta frontlinjen.
som är de som arbetar inom vården och omsorgen. Om du tar ett genomsnitt så är 70% runt om i världen av alla de som arbetar inom vård och omsorg kvinnor. Och coronakrisen drabbar kvinnor. Vi ser att den drabbar dem på olika sätt. Det handlar om, som vanligt, våld i nära relationer. Det handlar om att kvinnor är de som nu är i frontlinjen i vården och omsorgen. Det handlar om att kvinnor är väldigt berörda i att nu bli av med sina jobb inom hotell, restaurang, inom handel, inom besöksnäring, inom turism. Och som gör att vi som S-kvinnor måste verkligen vara på tårna. Och jag kommer komma tillbaks till det. Men jag vill också nämna att vi lever i en tid där inte bara vi på hemmaplan utmanas, utan även i omvärlden så ser vi att i takt med att nationalism och konservatism reser sig så utmanas också jämställdheten och kvinnors och flickors rättigheter. Även i västvärlden på ett sätt som vi för bara några år sedan inte nästan kunde trott var möjligt. Och för att ta några exempel så har vi ju USA som vi för några år sedan trodde vara våra allierade i det här, som nu använder den här krisen i olika delstater för att inskränka kvinnors rätt till abort. Vi har Trumps gag rules sedan ett antal år tillbaka som gör det svårt för biståndsorganisationer, eller omöjligt skulle jag vilja säga, att få stöd från USA om man arbetar med sexuell och reproduktiv hälsa eller aborter. Och vi ser också nu i coronakrisens spår hur fler länder som har valt auktoritära ledare också använder coronakrisen för att inskränka flickors och kvinnors rättigheter. I vårt närområde så har vi till exempel Polen som nu går fram med totalförbud mot aborter och mot att förbjuda sexualundervisning riktat till barn och unga. Något man också försökte med 2016, men då gick man ur huset och protesterade på gatorna. Och därmed så fick regeringen i Polen dra tillbaka sitt förslag. Nu sitter människor i karantän och kan inte gå ut, och då passar man på att gå fram med samma förslag. I Ungern så har vi en situation där Viktor Orbán har fått möjligheten att nu styra genom dekret och ytterligare underminera demokratin i Ungern. En av de viktigaste åtgärderna som han tycker för att bekämpa pandemin, det är att förbjuda människors rätt att juridiskt byta kön. För att bara ta några exempel. Och vi kan ju även på hemmaplan ana oss till det som man har sett i andra länder. Att i nedstängningens spår så ökar också risken för kvinnor och barn att utsättas för förövare i sina egna hem när man blir instängd på det här sättet. I Kina så ökade polisrapporterna om våld i hemmet med 3 gånger under den tiden som man var nedstängd. I Frankrike så har man uppmätt en 30% ökning, och det ser likadant ut i många andra europeiska länder. Och det finns ju ingen anledning för oss att tro att Sverige skulle skilja ut sig. Men som jag också sa så har vi ju kvinnor i frontlinjen som både möter pandemin öga mot öga inom vården och omsorgen varje dag just nu. Som går till jobbet och gör det där tuffa, svåra och faktiskt riskera sina egna liv. Vi har också väldigt många kvinnor i de branscher som nu drabbas av corona. Som handlar om hotell- och restaurangbranschen, om handeln, om turismen och besöksnäringen. Där vi har många kvinnor som redan tidigare arbetade på osäkra anställningsvillkor på deltider som nu blir av med sina arbeten. Så för oss S-kvinnor som har en sån stolt historia när det gäller att driva på jämställdhetsreformer i Sverige, något som har gjort oss till kanske ett av de länder i världen som verkligen står i framkant när det gäller att vara ett av världens mest jämställda länder.
Vi utmanas nu på olika sätt genom den backlash som vi ser mot jämställdheten i vår omvärld. Och som utmanar många av våra systrar i andra länder. Men också i Sverige så har vi en situation där Sverigedemokraterna har stigit i opinionen. Några som jag fick debattera med i förra valrörelsen om till exempel abortfrågan. Där vi har kristdemokrater och sverigedemokrater som vill införa samvetsfrihet i vården. Där vi har en partiledare för Kristdemokraterna som för mindre än ett år sedan gick ut och sa att hon ville se en ny feminism i Sverige. En feminism som såklart inte är feminism utan som handlar om en konservativ syn på kvinnors roll i samhället. Där man också ska kunna välja att vara hemmafru och inte vara en del av arbetsmarknaden. Och för oss socialdemokrater och S-kvinnor så handlar det nu om att våga istället utmana det här. Att möta detta, att ta debatten både på hemmaplan och utomlands om kvinnors och flickors rättigheter, om demokratins grundprinciper och där kanske socialdemokratin och arbetarrörelsen är en av de få rörelserna i Sverige som i den här enorma vinden utan nationalism och konservatism som reser sig i Sverige och i omvärlden är en av de få krafter som faktiskt har en möjlighet att stå emot. Vi är viktiga och vi firar första maj och vi gör det stolta över vad vi har åstadkommit så här långt. Och också i att coronakrisen inte minst har visat oss vikten av ett starkt samhälle. Ett starkt samhälle som håller ihop, där vi skapar trygghet och omsorg om varandra, där vi värnar företag, där vi värnar viktiga samhällsfunktioner, där vi ser till att människor som tvingas till omställning kan göra det tryggt. Inte minst de kvinnor som nu blir av med arbetena. Inte minst de kvinnor som nu står precis i förgrunden i den här pandemin och behöver vårt stöd. Inte minst de kvinnor som nu sitter i sina hem instängda med sina förövare och funderar på vad samhällets stöd är någonstans. Där är det viktigt nu att kavla upp armarna och inte bara försvara det vi har uppnått utan också se till att sätta ut nästa stegpinne för att åstadkomma ett land som är jämställt, som är solidariskt, som är socialdemokratiskt och som är starkt. Jag firar första maj som vanligt med stor stolthet och ser fram emot nästa steg vi S-kvinnor ska ta tillsammans. Njut och fira första maj. Tack! Samhällets samlade styrka
mot hedersförtrycket, mot extremism, mot diskriminering, så att unga kvinnor och män kan leva som de vill, älska vem de vill, klä sig som de vill, röra sig där.